Glaskonstnären Lotta Söder kommer från Skellefteå i norrländska Västerbotten. Men hon har bott länge i Göteborg. Och det var också i Göteborg som hon utbildade sig till konstnär. Först textilkonst, men hon har nu övergått mera till glas. Utställningen på Galleri Bergman har hon döpt till Spår, en forskningsresa i barndomslandet. Och det är första gången som hon ställer ut i Karlstad. Jag har ställt ut väldigt mycket i Göteborgsregionen, men även i Stockholm och norra Sverige och runt om i landet. Men Karlstad har jag inte varit förut, så det är jättekul. Och den här utställningen har en speciell liten bakgrund, kan du berätta om det? Sen några år tillbaka så började jag jobba med att titta bakåt på mitt eget liv och min egen bakgrund från norra Sverige. Och det var ett tema som jag aldrig någonsin har rört vid innan. Tidigare har jag jobbat mycket med mönstervärdar och skulpturer och bilder från andra kulturer. Men jag har aldrig någonsin intresserat mig egentligen för min egen bakgrund. Så att jag bestämde mig för att vända blicken hemåt och se för att se vad det är helt enkelt. Det var någonting som jag bara hade lämnat och inte såg som intressant innan. Så den här utställningen kretsar egentligen på ett väldigt poetiskt sätt om barndomsminnen från norra Sverige. Mönstervärdar och färgspråk som jag har lekt med på ett ganska fritt sätt. Det är bilder ifrån barndomen. Ja, det är inte riktigt bilder ifrån barndomen. Man kan säga att det är mera slags poetiska kompositioner med element från min barndom. Att jag har försökt fånga, sammanfatta skeenden, åka skidor till exempel. Jag har jobbat med skidor i glas, men också försökt fånga någonting av naturen och ljuset och vintern. So it ain't no use in turning on your light, babe. I'm on the dark side of the road. I wish there was something you would do or say to try and make me change my mind and stay. We never did it too much talking anyway. So don't think twice, it's alright. Hur går det till då när du skapar ett glasverk? Det beror lite på hur jag jobbar, men i huvudsak så är grundmaterialet vanligt fönsterglas. Sen så målar jag med glasfärger och skrintrycker. Så jag har med mig en hel del av min textila bakgrund. Jag skrintrycker och jag pusslar ihop bitar. Sen jobbar jag som ett collage helt enkelt, fast med glasbitar. Tysa på samma sätt som man jobbar med papper eller duk. Men jag jobbar med flera lager glas som jag smälter ihop till en bild eller ett objekt. Det du kallar för fusning, eller? Just precis. Man smälter ihop flera lager. Vad har vernissagepubliken sagt till dig? Vernissagepubliken har varit oerhört engagerad och intresserad och
berörd, tror jag. Jag tror att många kan känna igen den här längtan efter att se sin egen bakgrund, att flytta bort och att flytta hem, det här med att röra sig i världen och att också se vad man själv bär med sig. Jag tänkte, många av sakerna som jag har med mig här har jag kallat ömtåligt bagage. Jag har jobbat med väskor i glas. Och det är väl också det här att man, vare sig man vet om det eller inte, eller vill det eller inte, så bär man ju ändå med sig ett bagage, på gott och ont, från sin hemtrakt och sin barndomsvärld. Så att det har det också handlat om, och det är det många som har pratat om också. Fantastisk publik, måste jag säga. Jätteroligt. Du kanske kommer tillbaka till Karlstad igen? Det hoppas jag verkligen. Ja, nej, det har gått mer smak verkligen.